Vad finns alltid med i din packning när du är ute och reser? Det är väl de vanliga sakerna. Det är hygienartiklar, lite liksom kläder som man kan byta om. I stort sett är det väl det. Man behöver inte så mycket mer om man är noggrann. När man är ute så är det viktigt att hålla kontakt med nära och kära. Mm. Hur gör du det? På vilket sätt? Det har ju blivit mycket enklare nu. För att internet, sociala medier finns ju nästan överallt i världen. Så då har man ju helt andra möjligheter att via meddelande system eller Facebook för de som gillar det, eller e-mail och sånt. Eller genom att tala, Skype till exempel. Det ger helt andra möjligheter nu än vad som fanns tidigare. Vad brukar du använda dig mest av? En blandning av detta, lite beroende på var jag befinner mig. För att det kan vara tidsskillnader som ställer till det. Mail och så är ju bra om det är tidsskillnad, annars är typ Skype är jättebra. Om man befinner sig i någorlunda samma tidszon. Mm. Du är mycket ute och reser och tillbringar förstås många timmar på flyg. Vad gör du då? Jag arbetar ju mest när jag sitter på flyget, för det är liksom ostörd arbetstid. Då kan man läsa papper eller handlingar, eller om man har lite tur till det vill kanske läsa en bra bok. Mm. Vad är det som du tycker bäst om med att resa? Ja, det är väl att kunna möta nya människor och nya miljöer. För det är alltid, tycker jag, på ett eller annat sätt är det alltid berikande. Tillför nya kunskaper, nya perspektiv. Och att försöka att, så att säga, jag har ju en arbetsrutin när jag är ute och reser självfallet, men att försöka bryta sig loss lite från den och lära sig någonting nytt är alltid spännande och viktigt. Mm. Vad är det du gillar minst? Vad gillar jag minst? Det är väl möjligtvis tidszoner som ju kan, om man har för mycket hoppande mellan tidszoner kan det ju bli lite jobbigt faktiskt. Världen är ju rund som bekant. Det har fördelar men också nackdelar. Mm. När du kommer in på hotellrummet, vad är det första du gör då? Vad är det första jag gör? Kolla om det är en bra... Två saker. Dels om det är en bra kudde. Det är en mänsklig rättighet att ha bra kuddar. Och för det andra att sängen är tillräckligt lång. Det är en mänsklig rättighet att inte ha för korta sängar när man är lång. Så det är de två första grejer jag gör. Och sänggavlar är en styggelse för mänskligheten. Du gillar inte sänggavlar? Nej, för jag är allmänt för lång. För då ligger, liksom, så ligger man, så sträcker man ut sig och så säger donk. Det är inte bra. Vilka tips och råd har du till svenskar som ska ut och resa? Ta reda på vart man ska. Större delen av världen är ju idag mycket fredligare och mycket säkrare än vad det varit för. Men det finns områden som är påtagligt osäkra. Och det finns alltid sådant som är lite annorlunda där ute än vad det är hemma. Och att informera sig om det i förväg, det är faktiskt viktigt. Det kan man spara många bekymmer på.